Talar du ofta bakom munskydd och visir? Blir du ofta trött i rösten, känner dig ansträngd i halsen när du talar eller blir du lätt hes? Stämbanden sitter inne i struphuvudet här innanför och stämbanden sätts i svängning när du pratar så att luften kommer upp nerifrån och så börjar stämbanden att röra sig. Stämbanden är små muskler och om du pressar rösten och trycker den på det här sättet så kan stämbandsmusklerna bli väldigt, väldigt trötta och din röst kan bli hes, du kan känna dig ansträngd och som att det sitter någonting i halsen. Det är viktigt att tillföra fukt ner till svalget. Det gör du lättast genom att näsandas. Det kan vara lite klurigt att näsandas bakom ett munskydd. Så behöver du använda munskydd och kanske visir också, så ladda gärna på. Och ha ett glas vatten, drick lite vatten innan du ska gå in på ett pass. Man kan tänka på att man har en upprätt och rak hållning. Avspända axlar, lång nacke och huvudet riktat framåt, oavsett om man sitter eller om man står. Här uppe ska du vara avspänd. En övning för att hitta avspänning kan vara att du blåser varm luft i dina händer, så här. Då vidgar det sig i det vi kallar för ansatsröret. En övning för att spänna av kan vara att gäspa. Och sucka efteråt. Och gapa stort. Och känn efter när du stänger munnen att tänderna inte har någon kontakt och att tungan bara ligger och vilar in i munnen. Om du känner att du är spänd i axlarna så kan du till exempel pröva att rulla axlarna bakåt några varv så här. När det gäller din nacke så kanske du kan tippa åt sidan lite grann så här för att sträcka ut. Framåt, neråt. Och över till andra sidan. Det bästa för rösten är om du kan styra ner din andning ner till magen. Så att magen är den som vidgar sig när du andas in. Och sjunker tillbaka när du andas ut. Om du ska delta vid videomöte, så tänk på att sitta så att man ser dig bra. Också viktigt att tänka på att du har en mikrofon och högtalare som är av god kvalitet. Om du ska prata i ett headset så tänk på att ha mikrofonen nära munnen. Det kan också underlätta om du tar bort en av hörlurarna så att du får bättre återkoppling på din egna röst när du ska prata. Det finns små enkla saker som du kan tänka på att förbättra din arbetsmiljö. Fundera på, finns det mycket bakgrundsljud så kanske det är några av de bakgrundsljuden som faktiskt går att skärma av när du ska prata. Det kanske handlar om att stänga till en dörr eller gå lite undan från andra ljud. Om du har varit hes under mer än 2 veckors tid, då är det viktigt att du söker hjälp. Du kan vända dig till en öron-näsa-halsläkare eller en foniater som kan undersöka dina stämband. Och behöver du mera hjälp så kan de skriva en remiss till oss logopeder och så hjälper vi dig mer individuellt.